Det blir vad kul. Den är ju orange också. Ja. Ja. Ja, ja, du menar så. Det var, ja. Det var lite kul var det. Hej och välkommen till dagens vlogg. Det här blir lite hejba bribba för att vi håller på med MK1 nästan hela veckan. Och den kör vi ju en egen serie åt i Void. Så att vi kan inte gå in där och filma så mycket. Så nu måste vi köra en liten sidosatt vlogg här. Så det här blir lite... Peter var just här. Så var det ju. Du, vi går till lacken tror jag. Vi har fått min gamla koronett på halsen. Vi går ut dit. Vad tycker du det går då? Mm. Pass. Mm. Skönt. Okej, du gillar när jag ställer och filmar på det. Ja, det är jag. Mm. Absolut. Tycker jag ska skita i det? Ja, absolut. Vad sa du Knas? Vad sa du för någonting? Nu sa du... Är du en inga kamerakillen? Jaha. Får du sparka Max eller? Ja, Max har fått sparken. Ja. Det fixar man det själv liksom. Nej. Ändå har du pratat med brutar ihop. Jag drog armen rakt i det här. Nej. Och sen lutar jag mot en bil, men jag sänkte vilken bil. Ska du klippa den här filmen också? Tycker ni att jag ska klippa den? Nej. Jag tror att jag passar på klippningen. Mm. Men för att människorna som följer oss ska få något slags material. Och nu håller Max på att reparera en svets. Då tänkte jag att jag måste vara lite stand-in. Ja, men hur tycker du att det går? Det går bra. Mm. Annars blir det ingen film, säger du. Det blir ingen film, ingen film! Det blir ingen film. Nej, men jag håller på att sätta... Max, vad gör du? Ta bort lite slip då. Jag tänker att jag filmar inte hur det ser ut på golvet. Men vadå? Så här vi, vattnet tar iväg någonstans. Ja. Mm. Nu tar vi en skruvmaskin här och skruvar upp någonstans. Det är sånt här som folk inte ser. Mm. Att vi är skitjobb också. Ja. Vi gör skitjobb också. Inte svartjobb, utan ja. Här är skitjobb. Inte svartjobb då. Det ser så ut i alla fall. Ja, jag är inte anställd här. Nej, du är inte anställd här. Nej, glömde bort det. Då ska jag börja ringa Gärd och höra. Hon tippar där. Ni provkörde bilen igår? Vi har gjort det och bromsarna är inte alls roliga. Och så igen. Ja, om bilen så illa för mig att posta på det. Mm. Det ser ju inte med på listan sa vi, men provkör vi och känner att bromsarna är dåliga, då är det ju kanske... Ja, och cylindrar och sånt läcker. Ja, det var ingen vätska kvar i bromscylindern. Här är vandet åt fel håll. Och en med sliten mer. Mm. Det är så dolda saker. Mm. Dolda avgifter som kommer sen. Vad gör med dunken? Är det en sån här dunk som Lundman hade i Oslo? Ja, det var bromsrengöringen jag kunde dela ut. Nice. Exakt, helt rätt. På tal om Lundmans. Steven, för du är sista bromsrengöringen, då får du fan säga till. Jo, men det var därför jag tog ut dunken ur skåpet. För att alla ska se att den är slut. Har du meddelat någon nu att de ska liksom också beställa dig? Nej, jag vet vad jag gör. Jag ska smsa och skriva till han. För varje fredag då kommer Anders. Anders på Vurt. Då kan han ta med sig en dunk. Mm, det är smart. Då smsar jag. Är du med på Vurt du behöver nu? Men jag tänkte på Lundmans. Vi sa vi att vi har massa extra material på just... Ja, vi har ju jättemycket som vi inte kan lägga ut på YouTube. Och då kommer det finnas på Void. Max vill att vi ska få ordning en film till på Void.
när vi tjoar och simmar med Lundmans bröderna. Och då är ju det The Swedish Cowboy och brorsan, vad heter han? Simon. Simon. Ja, vi hoppas att han får till någonting och där kommer vi då släppa material på sånt som vi inte kan släppa på YouTube utan vissa anledningar. Precis. Mm. Spännande. Max, vad duktig du är som använder såna här stålhätta skor. De ställer ju lite jävla krav på oss på det här stället så att det är bara att förhålla sig. Ja, vi kan ju gå ut och filma på, vad heter han? Maximilian. Maximilian har ju otroliga problem med hans fötter, det är det enda jag får höra, så jag vet inte, jag har gjort den liksom... Och de brukar ju säga det på fotspecialistavdelningen, då säger han så här, har du väldigt mycket problem med fötterna, då ska du gå i badtofflor. Ja. Det är ju alltid det jag har. Han är fan den bästa tonen i Amerika. Får du att det är en djur när jag kommer ihåg det? En riktig jävla amerikansk tong. Eliten. Skulle du säga att det är ditt favoritverktyg? Nej, men det är ju ja, det är det. Det där är inte den där amerikansk elektriker-tång. Vad gör du med den där tången då? Om man inte har någon jävla känsla alls, då måste man ha så här så att man har ett spår för alla dimensioner på kabel. Så, för en svensk elektriker, han kan ju liksom anpassa själv så här. Nu kommer Jimmy med en lapp här också. Är det till mig? Ja. Ja. Nej, men alltså man kan ju klippa av. Mm. Sen... kan man ju skala. Här är olika jävla valörer. Mm. Det kan ju inte. Det kan man klippa stålkål också. Det kan ju bara... Och sen får ju du en massa... Det kan du ju skala perfekt. Du måste ju typ ta bort en massa fliser. Nej. När du lånar min dom. Vet ni vad? Ska vi gå och göra då eller? Inredningsrengöring. Ja. Ja. Det är någon som har gjort på sig här på en fläck. Ja. Yeah. Lite... Syns den i kameran? Fläcken alltså. Fläcken. Och där har vi... Så där såg det ut innan. Riktigt lortigt alltså. En baksätet i bubblan. Ja. Bra. Så det här patentverktyget? Nej. Det andra patentverktyget. Ja, Steven kom ju med alla makarie tipsar. Han, den där Steven där borta. Ja, det är så att har Milwaukee. Sluta, du har fått en öga. Jag har fått en kvast i öga. Farsan har köpt på nya bilar här igen. En Transam och en Pickup. Så här ser den ut. Nej, men vi ska köpa den på lyften, sänka den, sätta på lite andra fälgar och göra den lite tuff. Men det blir typ... Ja, vet inte exakt pris. Strax runt 200, tror jag. Nej, jag ska tvätta av den här nu. Peter var precis här. Du missade den exakt. När du kom, då åkte Peter. Peter är ju ägaren till min damgård Dodge Coronet. Den här ska vi måla om, mer eller mindre hela bilen. Det är liksom... Det var nog säkert 7 år sedan vi målade den här. Och det är liksom stenskott och det är liksom små grejer som har hänt. Och han vill ju ha ribban rätt så hög. Så vi ska slipa ner hela bilen nu och lägga på ett nytt klarlaxvalv. Liksom och försöka fixa till de ytor och de skador som är. Och så ska vi måla ett nytt skikt på den. Så ska vi måla, han vill ha lite förbättringar. Han ska måla samma färg under huven och lite plåtar gjorda i motutrymme. Och, nej men han vill toucha upp bilen och... Han vill ha med honom till Jönköping och jag har varit ännu svettigare för att jag har svarat ja till så många och jag vill så jättegärna hjälpa alla, men vi får se. Jag vill absolut ha med det där. Det är ju som mitt barn det här också, så att jag vill ju absolut ha med den, men jäklar vad mycket jobb vi har på gång.
Så att vi ska försöka få klar MK1:an i plåtväg och sen ska jag ta hjälp av Jimmy och göra nya skärmkanten när vi styr med stora E22 fram på den här bilen. När vi styr då tar det i hjulhusen och sådär, så att vi ska göra en ny svull så att bakskärmarna är ju väldigt breda och svulstiga. Så då ska vi göra lite bredare framskärmar på den här bilen. Så jag och Peter gått igenom här nu. Så att vi har lite små grejer med den här bilen som vi ska toucha upp på. Så det här blir superkul att ta hand om den här. Men alltså jag har ju löst det. Det var ju så jäkla många som tävlar. Kan vi dra Milwaukee-tävlingen? Av kapern eller? Ja. Ja, exakt. Man kan ju kapa av kabeln till laddstationen kan man göra. Ja, nej, jag bara stängde lite. Ja, det är ju mycket konstigt som kan hända här liksom. Men i alla fall så har ju vi haft en tävling på Instagram. Och det var jättemånga som varit med att tävla. Mm. Helt över förväntan. Men nu har jag löst det i alla fall. Min bulvan. Dra en vinnare. Det här var det jävligt bra. Alltså på riktigt. Alltså vi får ju kommentarer om allting. Och jo. Sist då fick vi kommentarer om att det var så fult när vi blurrade och tejpade. Men vi har ju CarPlay. CoverPlay. Exakt. Men exakt, när farsan kommer här och köpte in den här nu som igår, Körde in den här. Jag ska ju vara på sådana saker samtidigt. Om vi hade en kille som var anställd som vi grund satt på. Eller? Vi har köpt in den här. Vi har köpt in den och den ska säljas. Ja. Det är några små grejer som vi ska göra. Det är lite spruckor så här, så vi ska bara ge en liten touch på den. Yes. Och sen ska den ut, eller den ligger på hemsidan. Ja. Ja, vad kul. Det är en Firebird från 75. Exakt. Så en jävla koll på det här kan man säga. Väldigt bra koll. Nej, men, vad är det för motor igen då? 400. 400? Mm. Vad är det för låda då? Automat. Bra. Automat. Nej, men skämt åsido. Det är en jättebra bruksbil. Och priset är 285 har jag också tagit reda på. Bra. Men du har silvertejp i röven, vet du det? Nej, är det så? Men upp. Det här var inte röven sitter här uppe eller? Det är ingen aning det. Steven har väldigt hög röv. ni kanske skrattar åt mig. Jag orkar inte idag. Det är fredag hörni. Det är fredag. Men har vi pratat om vår praktikant som gör sista dagen idag? Nej, det har vi inte. Ska vi inte bara liksom... Nej, men för att jag känner mig jävligt stressad. Jag vill bara göra någonting nu. Men jag är faktiskt här för att vi ska göra någonting. Vi skrattade bara åt din röv, det var det ja, enda. Ja, okay. Hallå, vi kör så här. Mm. Anton, jag kan inte ens prata, nu blev jag stressad. Anton från Töcksfors har varit här i 4 veckor. Precis. Och han är ju en ambitiös och ung och driven kille. Ja, men det är ju superroligt att ha sådana omkring sig som verkligen suger åt sig information och verkligen liksom försöker. Liksom att man är ju fan till för att göra fel här i livet. Och för att göra fel så vill man ju liksom bara försöka presentera, alltså försöka arbeta och visa att man har viljan. Ja. Och det är ju liksom, tyvärr har vi hittat vissa som inte visar viljan. Nej, precis. Vi har ju haft många viljelösa ungdomar här. Precis, så kan man säga. Ja. Men Anton har ju verkligen visat jättemycket vilja och vi är ju superglada för att ha haft han här i 4 veckor. Superglada det sista dagen, det du skulle säga. Men... Ja, men han har fått pizza idag. Han har fått pizza idag. Ja. Nej, så det är väl roligt som fan. Nej, men så vi kan väl bara rikta ett officiellt tack till Anton för de här veckorna. Och han är jättevälkommen tillbaka. Och det var som jag sa, det här var ett jävla driv i telefon, att han skulle omest hit. Exakt. Han stötte på Oslo Motorshow. Och sen så ringde han till mig veckan efter och bara, jag pratar med Steven och Max. Han är från Töcksfors. Ja, så ihärdig. Ja. Men man fick sin vilja igen när man kom hit och det var superkul att se bara viljan där att ta sig hit. Så det var ju skitkul. Verkligen, verkligen. Vi kommer ju presentera vinnaren. Vi drar det här också nu när jag ändå är här. Men vi kommer ju presentera vinnaren på Instagram. Vem det var som vann. Caprondellen. Caprondellen. Mm. Exakt. Men i alla fall, Milwaukee-tävlingen är avgjord. Och vi tänkte ju dra en vinnare. Steven. Alltså, jag orkar inte med min lillebror.
Säg hur du tänker. Varsågod. Vi har ju laddat ner en app. Som drar en slumpmässig vinnare. Exakt. Och jag tycker att vi ska göra det nu. Då gör vi det nu. Nej, men vad? Jag gör ju det nu. Jag lyssnar på dig. Du säger ju hela tiden att jag har gjort det. Nej, men då gör vi det nu, sa jag ju. Ja. Dra det där igen då. Jag vill dra nu. Nej, men nu får du säga det där en gång till. Jag tycker vi ska dra den slumpmässiga vinnaren. Ja, för att vi har ju haft en tävling. Precis. Som har pågått. Exakt. Man har kunnat vunnit en... Ja. Nej, det ja, men nu blev jag jätte... Det tyckte du var kul. Den är ju orant också. Ja. Ja. Ja, ja, du menar så. Det var, ja. Det var lite kul, var det? Vi håller på att bygga om en MK1 där inne. Och då, skulle, då sa du att du skulle berätta för våra tittare att det inte var samma MK, det här MK2 är och den MK1 där inne. Men det var samma färg. Så att vi skulle bara berätta för tittarna att det inte är samma bil vi håller på med. Det här är en original MK2 som den Alvarbo har, som vi ska ha tagit åt oss och måla röd. Så den ska vara röd och de håller på att spackla upp den nu då. Så att det är otroligt mycket sättningar och bulor som har blivit under den här tiden. Så att det är full fart för att grunda nu inför nästa vecka. Alltså på riktigt. Idag var det något fel på min lillebror. Så att jag tänker att alla som varit med och tävlat i Milwaukee-tävlingen. Nu drar vi en vinnare. Okej, okay, är ni med då? Ready, steady, go! Ser man nu? Är det sant? Är det klart? Ja. Öj! Grattis säger vi till Alfred Kroos. Han försvann. Men Alfred Kroos i alla fall är ju då våran vinnare. Så här ser det ut. Gulligt! Tycker man liksom... Man är ganska sugen på att gå in och kolla vad det är för kille. Eller hur? Mm. Ska göra det sen. Men i alla fall, vi kommer presentera han på Instagram här under kvällningen. Men först så måste du och klippa vlogg, för klockan är 13:30. Så att nu säger vi grattis, jättekul Milwaukee-grej. Hör av er, kontakta oss för adress och grejer. Så varför blev jag så stressad som Steven blev? Vad sa du? Vi kontaktar Alfred, såklart. Ja, vi hörs. Hej. Bye.